Här passerade på 11:03:98. 29,5 på Nils van der Poel. Och han är uppe på världsrekordet. Han är uppe på världsrekordfart med 3 var kvar. Och vi kan kanske få en tid ner mot 12:30. Jag tror han har det här. Jag tror han har det. Han avslutade i Heerenveen förra året med 3 stycken 29,6 varv. Ja, kom igen nu, så går jag lång fin utgång. Han får med sig farten. 11:33:66 hade han i Heerenveen förra året. 11:33:23. 29,4. 29,4 på varvet för Nils van der Poel. Han är 2 varv från ett världsrekord och jag kan inte tänka mig något annat än ett OS-guld. Ja, jag tror Joel skriker världsrekord på sidan där nu. Kom igen nu, Nils. 2:29,6 var kvar för Nils van der Poel som han hade den 14 februari förra året i Heerenveen. Och sista varvet. 12:03:34 hade han då. 28,9! 28,9 på Nils van der Poel! Klockan ringer! Han tar världsrekord. Han kommer att slå världsrekord här vid olympiska spelen i Beijing. Och då måste det bli ett OS-guld också. Han kommer att ta sitt eget världsrekord. Världsrekordet står just nu på 12:32:95. Och Nils van der Poel går in på 12:30:74. 28,6 på sista varvet. 28,6 på det avslutande varvet för Nils van der Poel. Det här kan ju inte bli annat än OS-guld. Och David Giotto går in på en tredje plats. Han får stryka på